Jag har en hemsk nyhet att berätta. Jenny har blivit kidnappad av aliens, så då är Mikis här istället för att videoblogga. Jag skämtar bara. Jenny är på konfoläger, så då valde hon mig vikariera lite såhär. Var lite småcool, hennes videoblogg. Så, här är jag! Okej, först vill jag bara be om ursäkt för hur dålig den här videon kommer vara. För jag är inte riktigt så här van med det här och det är lite läskigt att prata med kameran så här själv. För jag känner mig lite såhär smågalen. Okej, för att verka lite mindre galen ska jag berätta varför idag är nördigt. Och idag är nördigt för att jag har upptäckt ett band, Fall Out Boy. Och de är så grymt bra och jag har spelat deras låtar hela dagen. Alla deras låtar. Och det är så sjukt bra och jag är så grymt lycklig att jag har upptäckt det här bandet. Så gå och lyssna bra om Fall Out Boy och Dance Dance. Den låten är så grym. Så underbart. Ja. Okej. Jag får inte glömma att hälsa från Jenny. Så Jenny hälsar jättemycket. Mega mycket. Kom ihåg det. Jenny hälsar. Jag måste bara säga att jag beundrar er Laura, Clara, Lois, Sara, Olivia, Jenny. Förlåt om jag glömt någon nu. Nora. Nora var det. Nora. Att ni orkar göra det här varje vecka. För jag är faktiskt jättetrött på att sitta och prata med kameran nu. Men jag gör det gärna igen. Det är bra. Det är faktiskt väldigt roligt. Ja. Okej. Det sista jag vill säga är att jag älskar Jenny. Och... hon är väldigt söt, så och jag vet att du älskar henne också. Alla älskar henne. Vi älskar henne. Du älskar henne. Älskar ni? Alla älskar henne! Ludde älskar henne. Mm-hmm. Okej, men... ses snart. Och Lois, vi ses imorgon.